Uppgift 1147. Vi ska läsa några enkla, väldigt enkla ekvationer. Vad är viktigt när man läser ekvationer är att ni vet att ni har på något sätt delat två leder, om man säger så. Vi har två led. Vi har vänster led. Högerled. Oftast vill man ha bara x i högerled. Det är vårt mål. Och vad är det för lösning för x? Vad x för? Så det är den som vi ska göra. För att jag brukar säga att det är motsatserna och det är omvänd prioriteringsregel. Så oftast att man ser addition och subtraktion, det är den som man blir av med direkt. Och sen fortsätter man uppåt. Det är omvänt prioriteringsregel om man säger så. Som vi ser här nu, i A så har vi x, och därmed 18 är lika med 45. Det betyder att det är positiv 18, jag vill bli av med den, därför jag vill ha bara x här nere. Hur ska jag göra den? Jag vill göra den till 0. Och motsatsen till positiv 18 är negativ 18. Och allting som du gör vid vänsterledet, det ska göra också till högerledet. Så har du också minus 18 där. Eller negativ 18. Då här blir det 0. Så har du bara x är lika med 17. Och då kan man testa också. Nej, 27 är det. Förlåt. Det är 27, inte 17. 27, annars är det 27. Man kan testa också. Alltså 27 plus 18 är det 45. Då har man rätt i. Jag brukar göra så här för att påpeka att den är klart. Jag ska sätta bort de här nu. Jag ska inte visa dem som nummer sen, att de är uppdelade. När man har väl negativ 29 där. Motsatsen till negativ 29 är det positiv 29. Eller motsatsen till minus 29 är plus 29. Allting som man gör på ena sida gör man den på andra sida också. Alltså andra ledet. Då så. Så den här blir 0. Så har vi x är lika med 46. Gör jag så också. Vi tittar då. 46 minus 29 är lika med 17. Kontrollera gärna. I C har vi 7x. Om det finns ingen som säger det hela tiden mellan konstant och variabel är det multiplikation. Det betyder att 7 multiplicerar med x är lika med 119. 119. Vad ska man göra att bli av med den? Som jag sa, jag vill ha bara x där. Det innebär också ett x, inte bara, man skriver inte ettan, men man förstår att det handlar om ett x. Så jag vill, 7x, jag vill bli att den bara ett x. Hur ska man göra då? Då kan man dividera med den konstant termen där, konstant delen av termen. Så om du har 7 ytterligare en, dividera med 7. Då blir det 1 egentligen som vi ser här. Men allting som ni gör på ena ledet, ni måste göra också på andra ledet. Så jag måste dividera det med 7 också. Så blir det 1. Så har jag x nu då. Ska använda någon annan färg. Så blir det x är lika med. Hur många? 11 dividerat med 7 är 1. Så har vi resten 4 där. Så har vi 49 dividerat med 7 är 17. Testa gärna. 7 gånger 17 dividerat. Hoppas att det är 119. Så sätta bort den här ett x där. Det är bara parentes. Okej, nu har vi division. Ska göra lite sådär så att ni är lika med 6. Ser ni att om man har division, motsatsen till division
I C, om vi går tillbaka, motsatsen till multiplikation är division, vi dividerade. Det är samma sak, eller samma princip, när det är division, vi måste ta motsatsen till division. Och det är multiplikation, så motsatsen på den är multiplikation. Vi måste multiplicera det. För att bli av med den här 0,2, så multiplicerar jag täljaren med 0,2. Alltså täljaren, inte nämnaren. Många elever skriver 0,2 här. Det är fel. Den där är fel. Kom ihåg det. Det måste vara täljaren som ni ska multiplicera, inte nämnaren. Och allting som ni gör på ena ledet, det måste ni göra också på andra ledet. Vänster led, höger led också. Då har vi ett där. Det här har blivit ett. Så har vi 6 gånger 2 är 12. Men vi har en decimal, då blir det 1,2. Testa gärna 1,2 dividerat med 0,2. Alltså 12 dividerat med 2 är lika med 6.